Tack. Tack så mycket. Trevligt att vara här. En fantastiska dag i Stockholm. Och ge en uppdatering var vi står någonstans på Combigen. Jag heter som sagt Jan Nilsson. Jag är vd på bolaget sedan ett drygt år tillbaka. Har en erfarenhet framförallt inom stor läkemedelsindustri och de sista 10-15 åren inom biotechindustrin. Och till min hjälp så har jag idag David Wolby som är en av grundarna i bolaget och som leder en forskargrupp i Köpenhamn. Och David kommer att hjälpa mig att delge er kunskaper om genterapi, hur det går till praktiskt. Bolaget Combigen är ett genterapibolag. Mig vetligen är vi det enda bolaget i Sverige som är listat som har en genterapeutisk ansats när det gäller att ta fram ett nytt läkemedel. Combigen indikerar ju också att vi har en kombination av två gener. Vi levererar inte bara en gen utan två stycken. Och med hjälp av genterapi så kan man alltså rikta sin terapi på ett väldigt smart sätt. Så vi kan, på det sättet kan vi få en bättre effekt och minska biverkningarna. Och vi jobbar framförallt inom neurologiska sjukdomar, det är vårt fokus. Jag tänkte börja med att ta lite grann om genterapi allmänt. Därför det har hänt väldigt mycket de sista åren när det gäller genterapi. Den genterapi som sådant har funnits med ganska länge. Jag var involverad i en genterapistudie uppe i Uppsala 2002. Men de första läkemedlen kom inte för något år sedan i Europa. Och ändå senare i USA faktiskt. Men jag tror att det är lite grann som den berömda ketchupflaskan. För tittar vi på hur många produkter som ligger i klinisk fas, alltså den sena fasen innan man får en registrering, så är det över 500 produkter som ligger i klinisk fas. Och det är 34 av dem som är den sista delen som man gör innan man får en registrering. Och det, man jobbar inom väldigt olika områden. Tumörområdet är självklart intressant även i det här området. Hjärtkärl, vi jobbar själva inom nervsystemet. Det är också ett område som det går in mycket investeringar i. Kvartal två i år så låg investeringar på nästan 1,2 miljarder dollar i det här området. 30 augusti 2017. Det var en viktig dag för genterapi. För då godkände det amerikanska läkemedelsverket, alltså FDA, den första produkten som är framtagen med hjälp av genterapi på den amerikanska marknaden. Och det är viktigt, därför att FDA är en av världens viktigaste, det är nog världens viktigaste registreringsmyndighet. Det här var Novartis som kom med en produkt på väldigt svåra leukemier hos barn kan man säga. Där de har provat allting annat och det inte har funkat. Ja, som jag sa, fler förväntar vi att bli godkända inom en relativt snar framtid. Genterapi öppnar också möjligheter att behandla sjukdomar, sjukdomstillstånd som inte har varit möjliga att behandla förut. Och det är ett av de första områden som man har jobbat mycket med, genetiska mutationer. Tittar vi på de här pipelinen som jag pratade om förut, de som ligger i klinisk fas, och många av dem adresserar sjukdomar där man är född med en defekt gen och så försöker man korrigera den. Ofta är det väldigt smala indikationer, det är ganska få patienter. Men även cancer. Cancer är ju en sjukdom där kroppens egna celler löper amok. Och när de gör det har de ofta satt ett övervakningssystem ur spel kan man säga. Och då kan vi gå in och kanske korrigera det. Men även till exempel allergier. Vi vet alla att allergier ökar. Det finns en jätteintressant grupp i Australien som jobbar med att försöka få tyst på de här immunologiska cellerna som gör att vi reagerar med en allergi. Och som sagt, vi jobbar där. Bolaget då. Vi har ett huvudkontor i Lund. Vi listades 2015 på Aktietorget. Vi är en virtuell organisation. Ni ser 40% av de anställda på här framme just nu. Vårt fokus ligger på epilepsi, men precis när vi pratar nu så håller vi på med forskning och gör en studie i en helt annan diagnos inom CNS. Så vi hoppas på att vi ska kunna få besked om inom en relativt snar framtid. Vi har ett starkt patentskydd. Vi är ett bolag i utvecklingsfokus. Och varför säger jag det då? Ja, för några år sedan så var vi ett forskningsbolag. Men vi definierade vår läkemedelskandidat förra året. Och då kan man säga då vidtar
D:et i R&D, alltså forskning och utveckling. Nu är det utveckling. Nu ska vi fylla alla de kraven som våra myndigheter ställer på oss för att vi ska kunna gå in och göra de första kliniska studierna i människa och så småningom kunna få en produkt på marknaden. Någonting annat som är väldigt, väldigt viktigt för oss är naturligtvis att påbörja och underhålla en diskussion med potentiella tagare, alltså potentiella partners. Än så länge så lever vi i en fas där kostnaderna är, de är höga, men de är trots allt begränsade. När vi kommer fram till de sena kliniska faserna så sticker kostnaderna iväg. Och då behöver man ofta ha ett avtal med typ Big Pharma. Vi måste ha en diskussion med läkarkåren. Det är för dem som vi utvecklar det här. De ska få ett verktyg till i sin verktygslåda att behandla patienter. Patientorganisationerna ökar sin betydelse. När jag började i industrin så hade de väldigt lite inflytande över det här. De blir allt viktigare och det är jätteviktigt att man har en bra och tät kontakt med dem. Och naturligtvis kapitalmarknaden. Vi måste synas och höras, alltså finns vi inte. Det här är vår styrelse. Till vänster så har ni vår styrelseordförande Arne Färstad. Han har en bakgrund som delvis liknar min från Big Pharma och de senaste 10-15 åren har han jobbat mycket med startupbolag i Sverige framförallt. Mårten, en dansk kollega som har jobbat också mycket med läkemedelsutveckling. Och det senaste tillskottet är Susanna som har ett förflutet bland annat på Medivir och jobbar nu på Johnson & Johnson. Och har jobbat just inom preklinik och projektlederi så hon kan den här biten, den fasen som vi befinner oss i just nu. Lars är en av grundarna och en stor ägare i bolaget. Jobbar inom en helt annan bransch. Och Peter är ekonom. Både Lars och Peter är ekonomer. Så vi har en bra styrelse att jobba med. Och där ser ni en bild på David. Han får presentera sig själv lite senare. Han är alltså ledare i forskargruppen i Köpenhamn. Och han har lagt grunden för bolaget tillsammans med Merab Kokaya som leder en forskargrupp i Lund. Jag har jobbat tillsammans i mer än 10 år inom just, ska vi säga, epilepsi. Och med en genterapeutisk ansats och har publicerat sig väldigt mycket. Så där har vi, ska vi säga, den vetenskapliga bakgrunden. Jag har nämnt epilepsi några gånger nu. Det är vårt första projekt. Och epilepsi är ju en vanlig sjukdom. Jag sa förut att många bolag inom genterapi riktar in sig på otroligt smala indikationer. Vi jobbar inom en ganska stor indikation. Man brukar säga 0,6, 0,8, 0,7 procent av befolkningen lider av epilepsi. Och då kan man behandla dem med dagens läkemedel, ungefär 2/3 av dem. Men det återstår alltså 1/3 som man inte kommer åt med dagens läkemedel. Och i den gruppen, den här sista gruppen, så finns det en liten grupp som man utreder för kirurgi. Då ska man ha en epilepsi som sitter på ena sidan i hjärnan bara. Och den ska triggas igång från just den här punkten. Alltså en liten del i hjärnan som hela tiden är ansvarig för att man får det epileptiska anfallet. Och ligger då den delen ens i hjärnan så att man faktiskt kan ta bort den utan att patienten får besvär av den operationen, då kan man erbjuda dem kirurgi. Man gör ungefär ett 50-tal sådana operationer i Sverige. Bortåt 1800 om året i USA. Så att om vi tar USA och EU så handlar det sannolikt någonstans mellan 4 500 till 5 000. Sådana operationer per år som man gör. Så det är en ganska stor grupp trots allt. Det är de vi börjar med. Självklart är det så att skulle man se effekt, god effekt i den gruppen så kan man utvidga sen. Då är det betydligt fler som blir aktuella. Så tycker jag det är jätteviktigt att stryka under varför vi gör det här egentligen. Varför håller vi på med det vi gör? Jo, det är naturligtvis så att någonstans där framme i slutet av tunneln så ser vi en patient framför oss som idag inte kan nås av dagens läkemedel. Det är någonting som jag tror de flesta av oss som jobbar inom vår bransch bär med sig. Man vill alltså förändra livet för någon som inte kan få en fullgod behandling idag. Att vara epileptiker, att ha en okontrollerad epilepsi är problematiskt. Det innebär konsekvenser både yrkesmässigt. Man kan inte välja vad man vill som yrke, men även socialt naturligtvis. Enkla saker man kanske inte kan. Man kan inte köra bil, kanske. Man kanske inte ens vågar cykla. Så det har konsekvenser. Nu ska jag lämna över till David så ska han ta er igenom genterapi.
Yes, hello. First, let me apologize that my Swedish is not so good. So as I've often heard, Danish is not so popular here in Stockholm. It's not just Christian the Second's fault, but anyway. So if you don't mind, I'll do it in English. And the story starts 20 years ago when I made a discovery, when I found that a substance in the brain called NPY can stop epileptic seizures in rats. And in those days, there was no gene therapy. So we couldn't understand how could we make this into a treatment for epilepsy, a completely new treatment. The newspapers got hold of this story, and they read about it also in the Middle East, and that caused some problems for me because a lot of rich Arabs called me and said, do you have medicine for my sick daughter, and things like that. One of them even came to Copenhagen in his private jet and called me from Kastrup and said, oh, is it okay I come by in 20 minutes and pick up this new drug for my sick daughter? Unfortunately, I had to tell him, no, you should have called me before you took your plane to Copenhagen. But I told him, maybe in 20 years' time, we can have a new treatment. So now it's been 20 years, and now I'm happy to say that thanks to gene therapy, it will actually be possible to fulfill this discovery 20 years ago. So in the brain, as you're well aware, our nerve cells, they communicate, and the most central substance that nerve cells secrete to activate other cells, that's called glutamate. So normally glutamate is essential for neurons, for our brain to work, for us to do everything we do. Now the problem is in epilepsy, there is too much glutamate. The cells in one specific part of the brain release too much glutamate, and this leads to epileptic diseases. Glutamate can also, in some cases, cause lesions in the brain, but with our focus is epilepsy, and that's where there is too much glutamate. So that's what we want to treat, and that's where gene therapy comes in, because what we can do is we can insert into that region of the brain where the epileptic seizures start, we can insert normal genes that will then make the brain cells able to stop the seizure themselves. And what we do, the way we do this, is we put the therapeutic gene, the gene we want to have in the brain region, we put that into the DNA, into a virus, where we have removed all the normal DNA from the virus, or 95%. And so that means the virus we will then use to get the genes into the brain cannot make new viruses. So it can only do one thing, the virus. It can put the genes we want into the brain cells that are sick. And so it's very important to have a focus in the brain where we treat the disease. The point is, with other medications, you will treat all the cells in our body, not just the brain and not just the place in the brain where we have the sick cells in epilepsy. So that's the benefit of of gene therapy, that you can treat the disease where the disease actually sits. And we will intend to do that. We have done it in animals, and it's also been done in humans, just not gene therapy for epilepsy, but it has been done for Alzheimer's, Parkinson's, and other brain diseases. And so we inject the virus into the brain region where the disease is located. And then, because this gene inhibits glutamate, what we get is normalization of the activity in the brain, and this is done by normal biological
principles, you can say. So we put genes into the brain region with epilepsy that are already there, but just not in so high quantity. Okay, one final thing here. What's very special about some of these epileptic patients, that is, this epilepsy is so severe that they have an operation where this is done 30 times every year in my country. In Sweden, it's done, I think, 40 times per year. And what they do is they take out the piece of tissue in the brain where the epileptic seizure starts. So we have been very lucky to, because that's the first patients we would like to treat with gene therapy, because we still think that gene therapy will be a much more gentle treatment than taking out a big piece of your brain. So what we'll do, we will inject it into this tissue that where the epilepsy is. And what we have done, we have actually tested that this our treatment can work in the very diseased tissue that we want to treat in the future. We took out this tissue, and what we saw was that you could, when you apply NPY, this drug we want to put in the brain, then it reduces epileptic seizure activity. And time is running. So basically, this is very important because, as you probably know, many drugs in the drug industry have been tested first in animals. And then when you try them in humans, they don't work. So we have actually a very big chance that it will work in humans because we have tested the treatment in the very tissue of those patients that we want to treat before we did the clinical trial. Okay, and then on to you, Jan. Thank you. Vi har också varit hos de regulatoriska myndigheterna. Jag nämnde att det är viktigt att man bygger relationer och att man tidigt tar kontakt med dem. Och vi har varit dels hos det svenska läkemedelsverket. Och vad vi gör då, det är vi presenterar vad vi har tagit fram hittills och framförallt det som David och Mera har gjort. Vi har gjort en del saker in i bolaget också själva. Vi presenterar också vägen framåt till och med den första studien i människa. Vi diskuterar till exempel vilka patienter som ska ingå och så vidare. Och det hade vi med Läkemedelsverket förra året och med FDA hade vi ett så kallat pre-IND-möte i september månad tror jag det var i år. Och vi har fått värdefulla synpunkter från dem. Inga drastiska förändringar utan väldigt bra synpunkter. Och i och med att man tar in de här tidigt så kan vi alltså baka in de här synpunkterna i det fortsatta utvecklingsprogrammet. Och säkerställa att vi lyder om råd som vi har fått utav myndigheterna. De aktiviteter som pågår just nu är att vi gör en stor studie som vi kallar för långtidsstudien. Det är en sån här kronisk epileptisk modell i djur. Där vi först, alltså det är råttor som utvecklar en epileptisk sjukdom. Och sen så ger vi dem antingen vår läkemedelskandidat eller så ger vi dem ett tomt virus som inte innehåller något genmaterial. Och sen kan man då jämföra hur pass lång tid de här tillbringar i ett epileptiskt anfall och hur många anfall de får per dygn. De resultaten förväntar vi oss att få innan årets slut. Så det är relativt nära tiden. Vi tittar också på fortsatt precis det som David avslutningsvis beskrev, nämligen att hur fungerar det i mänsklig hjärnvävnad. Det som David visade då hade man tagit själva peptiden och lagt på en mänsklig hjärnvävnad. Nu ska vi infektera de här snitten från patienten med vår läkemedelskandidat. Den hoppas vi också vi ska få preliminära resultat inom en relativt snar framtid. Och sen ett jätteviktigt steg för oss det är att välja en partner när det gäller processutveckling och att ta fram ett läkemedel och den kvalitetsnorm som krävs för att göra de här sista stora toxstudierna och för att kunna gå in i människor så småningom. De har vi jobbat ganska mycket med. Det finns inga i Sverige kan jag säga. Men det finns utomlands. Vi har en liten grupp nu kvar som vi håller på att titta på. Vi har också ytterligare saker som vi förväntar oss att få inom det närmaste året.
Vi ska, till exempel så nämnde jag ju tidigare att vi har en studie på gång för att se på en helt annan diagnos inom CNS, faktiskt med samma läkemedelskandidat. Hoppas vi också kunna komma ut och tala om vad det skulle innebära för oss. Så avslutningsvis då, det finns alltså fortsatt väldigt många människor som drabbas av sjukdomar där vi inte kan behandla dem idag. Men kanske imorgon. Så att där tänkte jag sluta. Öppna för frågor. Ja, tack så mycket. Tack. Du kan så kliva över där så kan jag, så ser jag båda lite bättre. Ja. Okej, vi kör igång lite frågestund här. Jag kommer att inleda med några frågor och ska naturligtvis också släppa in publikfrågor här. Jag tänkte börja med egentligen lite grann var du slutade kanske. Och det handlar om var ni nu befinner er. Om jag förstår det hela rätt, så är ni ju fortfarande i en ganska tidig fas ju faktiskt. Och det tar ju väldigt lång tid sådana här processer. Från att man kommer på någonting som du gjorde för 20 år sedan till att man förhoppningsvis har ett färdigt läkemedel framme. Kan vi inte ta varje enskild fas och så, men vilka viktiga tidpunkter ser ni framöver när spännande nyheter förhoppningsvis kan komma att presenteras? Jag nämnde ju några stycken då. Den här långtidsstudien är väldigt viktig för oss. För då är det faktiskt vår läkemedelskandidat. Ja. För David och Mera har jobbat med, ska vi säga, andra vektorer som innehåller våra substanser. Men vi måste visa det. Jag sa att vi är i utvecklingsfas. Vi måste visa det med just vår läkemedelskandidat. Vi har ju all anledning att tro att det kommer att vara på det sättet. Det är en väldigt viktig bit för oss. Val av den här parten för att tillverka är jätteviktigt. Därför att när vi får sen de första batcherna, jag har kommit en bit på väg kan vi säga. Då kan vi sätta igång de här toxstudierna som myndigheterna kräver. Det är en jätteviktig bit för oss också. Därför det är det som krävs för att kunna starta en människa så småningom. Det kommer att vara en väldigt viktig milstolpe om du vill. Sen tror du att ni kan vara där? Eller är det... Förhoppningsvis får vi den tekniska batchen i slutet på nästa år, början på 19 skulle jag tro. Ja, ja. Och en partner, det är också jättesvårt att... Det är någonting vi jobbar med hela tiden. Ja. Det är ju som så att genterapi, om jag får ta ett litet kort... Lite längre svar på den korta frågan. Genterapi har framför allt drivits av små bolag de sista 5, 6, 7, 8 åren. De stora bolagen har inte varit så jätteintresserade för att det hände någonting i slutet på 90-talet var det väl, i USA. Det gick galet med en patient och så blir det moratorium. Men nu ser vi de stora bolagen, de bygger egna avdelningar. Novartis gör det, GSK gör det, Böringen gör det, USB gör det. Så att när jag är ute och träffar på de här så kallade partneringmötena så är det ett stort intresse för genterapi. Men jag kan ju inte säga att när det kommer. Men att de kommer att intressera sig för att så småningom gå in i den här typen av projekt, det är jag övertygad om. Vi har haft ett stort bolag som varit inne i vårt datarum under CDA och tittat på allt vi har gjort. Det är ett av världens största bolag. Mm. Hur ser det ut? Då är det lätt kopplat här till finansieringen. Hur länge räcker de pengar som ni har nu? Det beror på vad vi gör. Ja, så är det ju alltid naturligtvis. Men det är någon slags prognos eller bedömning måste ni göra naturligtvis. Så att, ja, självklart det är så. Att vår typ av bolag tittar ju hela tiden över finansieringssituationen. Ja. Så att, vi tittar ju på de olika optionerna som finns egentligen. Ja. Och det är framförallt då företrädesemissioner och riktade emissioner. Mm. Men även partnerskap kan innebära kapitalinjektioner. Mm. Sen ska vi inte glömma av att inom det här området så finns det ganska mycket pengar att söka som är soft. Alltså... pengar som du egentligen får. EU, vi fick ju Seal of Excellence i ett första försök här nu och nu går vi in i en andra omgång och då söker vi betydligt mer pengar. Mm. Hur mycket har ni i kassan just nu? Ungefär 6 miljoner. Ja, och hur länge räcker det då med den? En bit in på nästa år. Ja. Gör det. Okej, nu ska vi se om det finns någon fråga i publiken. Ingenting. När vi är inne på den finansieringen, då kan vi titta lite också på hur ser ägarbilden ut? Vilka är de stora ägarna? Det är fortfarande så att grundarna har en betydande andel av bolaget. Ja. Jag visar ju styrelsen. Lars Thunberg och kretsen kring Lars äger ungefär 20-22% av bolaget. Mm. Och sen har vi ju då över 1000 aktieägare. Men den kretsen kommer från en annan bransch. Man bara snabbt kollar på... Ja. Så är det där ju... mer traditionell industriverksamhet. Ja, det är det. Ja. Och jag,
jag tror man vet, nu får du rätta mig om jag har fel, men jag tror att det var så att Lars råkade ut för en olycka och hamnade på neurologen i Lund. Mm. Träffade Merab där. Och där föddes idén om att starta ett bolag så småningom när Lars fick höra om detta. Det var väl så. Så att, och det var då Lars, David och Merab som drog igång bolaget. Så han har fortfarande ett stort ägande. Mm. Men han är ju själv inom fordonsindustrin, alltså jobbar med en underleverantör på säkerhetssidan. Det behöver inte vara fel, bara pengarna finns där. Så det... Ja, men jag kan ju säga att han har gjort samma reflektion som du gjorde för en stund sedan, att utvecklingstiderna är långa inom vår bransch. Ja. Nej, men därför är det också så väldigt intressant också när de här olika faserna och olika delmål som kan uppnås. För att ni vill ju nå fram till så att säga, det här slutmålet, men för en aktieägare så kan det handla om ett mycket kortare perspektiv. Ja. Alltså, att jag kliver in för att vara med om ett lyckat fas 1-resultat eller vad det kan handla om. Så att, jag skulle säga, har vi någon som vill ställa en fråga? Okej, nu ska vi se. Vi kan också resonera lite grann kring hur ser det ut med konkurrerande behandlingar, andra, hur hög är aktivitetsnivån där ute så att säga, när det gäller... Du tänker på epilepsi? Eller? Ja, egentligen direkta konkurrenter till den metod som ni utvecklar. Ja. Alltså när det gäller, jag sa att vi är det enda bolaget i Sverige som jobbar med genterapi. Och jag känner inte till något kommersiellt bolag som jobbar med genterapi och epilepsi globalt ens. Så där ligger vi definitivt i framkant. Det fanns ett för ungefär 10 år sedan i USA. Men som jag nämnde förut så var, ska vi säga, miljön för genterapi var inte så kul då. Men att vi ligger i framkant när det gäller både att applicera teknologin på diagnosen, men också inom Sverige då, när det gäller att jobba med genterapi överhuvudtaget. Sen är det väl som så att CNS är ett väldigt intressant område för genterapi, precis som David var inne på. Det finns andra bolag som jobbar med Parkinson eller med amyotrofisk lateralskleros, ALS eller Lou Gehrig's disease. Tar man in hela det området så är det ju ett jättefält. Så, ja. Så det finns många andra CNS-sjukdomar som kan vara intressanta. Och vi har ju beskrivit en funktion som vår läkemedelskandidat har i hjärnan. Men en annan, man kan väl uttrycka att den är cytoprotektiv, den skyddar hjärnceller kan vi säga. Och en del av de andra sjukdomarna som vi berör av Parkinson och ALS, det är ju just att man tappar, hjärnceller dör. Där skulle man kunna tänka sig en applikation av den här typen av läkemedel. Så fortfarande ingen i publiken. Det är ovanligt, brukar alltid dyka upp några frågor här, så jag tänkte det. Nu tar vi Mats där nere. Jag pratar den så att de som följer oss på nätet också hör. Ja, det är en väldigt liten patientgrupp. Hur ser prisbilden ut på en sån här terapi när den väl blir klar, tror ni? Det är en jätteintressant fråga, därför att det sa kanske inte de med genterapi innebär ofta att man ger en behandling. Speciellt om man ger en behandling inom CNS, alltså centrala nervsystemet. Så att man ska alltså ta betalt för tjänsten vid ett enda tillfälle. Jag tror ju själv att, ur den aspekten tror jag det är bra att inte ligga först i spåret. Nu finns det andra som tar den här diskussionen med betalarna. Jag tror vi kommer att se en framväxt av andra betalningsformer, det vill säga att man inte betalar allting upfront. Hur mycket pengar det blir, den här Kymria som vi sa där, den ligger på, om jag minns rätt, någonstans mellan 350-400 000 dollar för en behandling. Men då ska man veta att det är alltså barn som har blivit benmärgstransplanterade. Och de flesta botar man, men det finns en liten grupp kvar. Och i den lilla gruppen då som annars går under, där fick man 82% responssiffror med den här genterapin. Så att jämfört med till exempel vad en benmärgstransplantation kostar, så är detta mindre då som Kymria kostar. Va? Men det kommer att kosta mycket pengar. Det här blir, tror jag, helt analogt. Men när vi fick särläkemedel för 10-15 år sedan, va? Då var det många som lyfte på bägge ögonbrynen som, hur kan man ta 1 miljon kronor per år för en behandling? När vi är vana att äta läkemedel kanske varje dag, som kostar några 10 maximalt. Va? Så att även om vi skulle hamna på kanske, låt säga 1 miljon, 2 miljoner för en sån här behandling, i ett tidsperspektiv så blir det inte speciellt mycket, va? Jämfört med särläkemedel då. Men det blir en annan betalningsmodell. Det kanske skapar ett likviditetsproblem för betalaren. Yes, if the epilepsy patient is only 20 years old, they will have a long quality of life period. Mm.
Maybe I can also add that the first gene therapy product on the market here in Europe, that was Glybera. This was actually €1 billion? No, not €1 million per treatment. So, but obviously you have to find a level which is not too expensive, and that's... Vad ska man säga, Glybera då, den hade en diagnos där vi kanske har 5 patienter, 10 patienter om året i Europa. Vi vänder oss till en betydligt större patientgrupp, så vi behöver inte ta oss så oerhört mycket betalt. Och jag menar, får vi effekt i den här gruppen så kommer många, många fler att vilja ha den här behandlingen istället för att äta läkemedel hela livet ut, va? Eller att man kan gissa på andra delar av hjärnan som man idag inte kan operera bort, men du har en fokus. Kanske man kan behandla det med det här, va? Så att vi kommer att se att basen, vår patientbas, kommer bli oerhört mycket större. Och då blir det alltså inkännandet per patient behöver inte vara lika stort. Mm. Okej, okay. Ja, men det var väl bra slutord på det hela. Och än en gång, tack så mycket för en spännande presentation, David och Jan. Lycka till. Vi finns också tillgängliga här. Vi finns utanför.